Jag tycker det ser lite packat ut. Jag vill flytta ner de här. Och då kan jag naturligtvis ta dem en och en. Men jag kan också vara lite smart, ta alltihopa på en gång. Klicka en bit utanför och håller musknappen nere. Och då ska jag vara en bit ovanför. Och sen ta med mig en bit ner och får alla fälten markerade på en gång. Och sen kan jag dra ner allihopa och flytta dem i sidled om jag så önskar. Det finns ett annat sätt att markera flera i följd. Man markerar den första och sen håller jag skiftknappen nere när jag ska markera den andra. På det sättet. Och nu har jag fått en något luftigare bild. Det här kundnummer, det ska ju räknas upp 1, 2, 3, 4. Och det kan Avanti göra med automatik. Så om ni dubbelklickar på kundnummer, fältet kundnummer, så får ni upp ett nytt fönster. Och här nere, beräknat värde, så har ni en möjlighet, föreslå löpnummer. Och den ska vi klicka för. Och då släcks de andra möjligheterna. Såna här gråa texter, de kan man inte använda just vid tillfället. Och sen okej. Kundnumret är också lite kortare. Vi arbetar inte med så här långa kundnummer. Och då kan ni ta tag i den här svarta pricken här ute. Svarta markeringen. Och då ska den där dubbelpilen synas. Vänster musknapp nedtryckt så kan ni ändra längden på fältet. Och det gör ingenting om texten försvinner. Det är bara att jag ska ha plats med så många siffror som jag vill ha. Jag sa också tidigare att vi kunde använda den här funktionsknappen F7 för att skapa nya poster. Det finns ytterligare en möjlighet. Jag kan lägga in egna knappar, typ de här knapparna som ni har på knappraden, men jag kan lägga in dem i mitt fönster här nere. Om ni väljer objekt, ja, kanske ska lägga den där någonstans. Objekt. Ni väljer knapp. Och här finns det en massa knappar att välja på. Egentligen är det den där knappen ny som jag tycker är den mest intressanta att ha med. Dubbelklicka på den och ni får ner den på skärmen. Och vi kan göra den lite längre. Och så kan man flytta den så man tycker att det ser snyggt ut. I vilken ordning kommer vi nu att hoppa runt i den här skärmen? Ja, vi kan titta efter. Ni har en knapp här uppe som är märkt med 1, 2. Jag tar och klickar på den en gång. Då ser ni att nu får jag nummer på de här fälten. Men jag har inte fått något nummer på knappen ny. Och det måste jag ha. Det nummer kunde jag ha lagt upp när jag plockade in knappen, men vi tar det i efterhand nu. Så om ni dubbelklickar på knappen ny, observera att jag har en femma där uppe, så kan jag lägga in ordningsnummer 6 här nere. Och då kommer den att hoppa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men kundnummer skulle ju Avanti själv lägga upp. Då är det rätt dumt att vi kommer dit först. Jag tycker vi ska ändra det ordningsnumret på de här två. Säg att den där ska vara 6. Dubbelklicka på det fältet. Och ändra ordningsnumret till 6. Och då har knappen ny automatiskt fått nummer 5. Ni kan välja 1 och 2 igen. Får ni tillbaka namnen.
När man har så här få fält så är det kanske inte så angeläget att färga in fälten. Men har jag många fält så kan det vara rätt skönt att se dem lite bättre. Och bara för att visa vad man kan göra.